Så. Vi kommer alltså ha ett webbinar här nu om slamhantering och titta lite på hur ett hållbarhetsperspektiv, hur ska vi kunna hantera slammet på ett hållbart sätt. Vi kommer att presentera lite erfarenheter från Finland och lite av våra erfarenheter som vi har gjort från olika förstudier kring bland annat fosforåterföring och carbon footprint. För er som inte vet så har OF gått ihop med Pöyry sedan ungefär ett år tillbaka. Och nu är vi 17 000 medarbetare. Och vi cirka 300 av oss jobbar inom vatten. Med vattenrening och process och projektering och så vidare. Och under den här halvtimman då, så kommer vi presentera lite erfarenheter från just Finland. Vi som är med här idag är ju jag då, Josefin Moberg, och sen har jag min kollega Petri Nissinen som är civilingenjör och har jobbat på IFRI i cirka 3 år. Han har jobbat mycket med processdesign och varit projektledare också i olika förstudier. Och han är även inriktad på slamhantering och behandling av avloppsslam. Han har även gjort en hel del klimatberäkningar och det är det han kommer presentera lite senare i webbinariet. Jag ska säga också att vi kommer spela in det här webbinariet och under presentationerna. Men efteråt så kommer vi stänga av inspelningen när frågestunden tar vid. Sen har vi Anne-Marie Aurola som jobbar också i Finland, mycket med processdesign och lång erfarenhet av design av avloppsreningsverk. Och så har vi Robert Jonsson här idag också som är vår sales director i Innovater. Många känner säkert till honom. Frågor tar vi också lite senare efter våra presentationer tänkte vi. Men är det någon som har en fråga så är det bara att ställa den i chatten. Så bevakar vi det. Ja, då kör vi igång. Framtida slamhantering. Hur ska vi hantera slammet i framtiden? Det är de flesta kommuner frågar sig idag och många står liksom inför samma problematik. Många vill göra det bästa för slammet, med slammet och hantera det på ett hållbart sätt och göra det bästa för klimatet. Hur gör man det då? Och är det ens möjligt att hantera det på ett hållbart sätt? Kanske någon frågar sig. Och den här frågan har ju debatterats länge och kommer troligtvis att göras även framöver. Som de flesta vet så är det ju en lagstiftning på gång. Det har varit en utredning. En gedigen sådan som är klar och nu har det kommit, nu är remisser inkomna. Nu ligger den här utredningen på regeringens bord under beredning och inget nytt har dykt upp utan det fortfarande håller de på att bereda lagförslag då. Men det är väl ändå ytterst osäkert hur det kommer att gå och man tror väl att det kommer dröja lite längre tid än vad man hade planerat då. Regeringen har ju lite annat att tänka på just nu, som de flesta kanske vet. Jag förklarar själv. Sen är det också en stor osäkerhetsfaktor med den avgående miljöministern också. Så ingen vet riktigt vad som kommer hända. Kommer vi få sprida det eller kommer vi inte få sprida det? Kommer det komma något fosforåtervinningskrav eller hur kommer det se ut? Och hur stort i sådana fall skulle det kunna tänkas vara? 50%, 80%? Det man tror då är väl att man kommer att snegla lite på Tyskland som är det första landet i EU som har infört ett lagkrav på fosforåtervinning av fosfor från slam. Och där gäller det då att om, jag kan ta lite om det, om fosforhalten är högre än 2% i slammet så måste man återvinna minst 50%. Och om man bränner slammet och ska återvinna fosforn ur aska så måste man återvinna minst 80%. Och då har man även förbjudit slamspridning då från verk som är över 100 000 PE.
Så frågan är då, vad ska man göra? En del har hört om att man kan frystorka kanske slammet. Ska man förbränna det? Vad ska vi satsa på? Ska vi satsa på REVAC? Ska vi satsa på att certifiera det? Nu när det är så osäkert, vad finns det för pyrolysmöjligheter? Skulle det kunna få plats på i våran verksamhet? Ska vi satsa på biokol eller ska vi satsa på HTC eller vad är de nya som finns? Det dyker ju upp hela tiden nya tekniker och det är ju en liten djungel att sätta sig in i allt detta. En del kanske till och med tittar på att de ändrar process i reningsverket och får ut fosforn i form av struvit. Vilket skulle vara möjligt, men då krävs en hel del reinvesteringar. Men om man ändå ska göra det, man har ett gammalt verk, man står för mycket ombyggnation, kanske det vore ett alternativ. Om man nu klarar lagkraven då på återvinning av fosforn. Men om man då ska förbränna, då kan vi ta lite om hur förbränning kan gå till. Antingen kan man ju då samförbränna slammet i befintliga anläggningar, vilket är rätt så smidigt att göra. Det finns redan fjärrvärmepannor i de flesta kommuner och det kan ju eldas ihop med returträ, torv och flis. Eller så kan man också kampanjelda det till exempel. Däremot är det lite problem, det är lite sämre värmevärde och det kan vara lite hanteringsproblem med den höga fukthalten. Sen är många värmepannor idag inte utrustade för rökgasrening och man tror att det kommer att krävas. Sen kan man också vara rädd för att det är höga metaller då som kommer i askan och så kan ju, om det nu kommer krav på fosforen. Återvinningens krav på fosforn så kan ju det vara väldigt svårt att uppfylla eftersom den är väldigt utspädd i en sån här aska. Det är ungefär som att leta efter en nål i en höstack skulle jag väl kanske kunna säga. Sen finns det ju en allmän omognad också att ta in slam i förbränningsanläggningar. Ofta krävs det en ny anmälan och det är väl inte jättemånga som är jättepå det liksom om det inte... man gör väl det om det krävs då. Sen andra alternativet är monoförbränning, att man bara bränner slam i en anläggning då. Och det är ju en effektiv slamförbränningsmetod och finns på många ställen i Tyskland. Den är relativt dyr och för att man ska få det lönsamt så krävs en rätt så stor anläggning då. Och som kommun då så det är väl kanske svårt att göra en sån själv då, utan då får man väl gå ihop några stycken och se om man kan kanske använda en tidigare förbränningsanläggning som att ha ett bruk eller om man ska investera i en ny. Så alla står i, jag tycker det känns som att alla liksom vet inte riktigt hur vi ska göra, vilken strategi ska vi välja, hur ska vi göra rätt för klimatet, vad är det som gäller och vad är det som kommer att gälla framöver. Allt är högst osäkert. Det vi kan göra och hjälpa till med på AFRY är att titta på. Vi kan göra olika förstudier. Vi kan titta på hur det ser ut just för ert lokala reningsverk och er lokala verksamhet. Titta på de lokala förutsättningarna runt omkring. Gå igenom och sammanställa de olika teknikerna och presentera dem. Så att man får en lite mer förståelse över vad som finns på marknaden. Vi kan hjälpa till med design och konstruktion av anläggningar. Vi kan göra olika nuläges- och behovsanalyser och titta på om man behöver förnya sin slamstrategi till exempel. Vi kan hjälpa till med uppströmsarbete och REVAC-certifiera verk om någon nu vill satsa på det. Eller har fortfarande och har problem med några problem kring det. Vi kan göra internkontroller på REVAC till exempel. Och även hjälpa till med analyser av provsvar om man har svårt att tolka något svar. Sådär. Vi kan hjälpa till med stöd för finansieringsansökningar och även beräkna koldioxidavtryck för olika tekniker. Och det är det som Petri ska prata lite kring nu i nästa presentation. Så jag lämnar över ordet till Petri och han kommer prata på engelska. Så det är fritt att ställa frågor på svenska så kan jag, om det skulle vara så, eventuellt översätta. Om det skulle behövas. Så tackar jag för mig och så lämnar jag över ordet till Petri. Ska jag sluta dela här.
Thank you, Josephine, and thanks for the opportunity to join this webinar and to talk about this very close topic to myself. My name is Petri Nissinen, and as you heard, I work as a project engineer at AFRI Finland in the water department. And today I will cover three main parts. Firstly, I'll talk a little bit about the sludge treatment in the Europe and in the now and in the future. Then some viewpoints on sustainability. And then I'll introduce some cases of new technology implementation in Finland, recent ones. So firstly, sludge use in Europe according to the EU statistics. So in this map you see, if we start from the Eastern Europe, we still see quite a lot of sludge disposal on landfills and other type of disposal. In the middle, we have the incineration belt, as I call it, and but still around it, for the major part of Europe, we still the green dominating, and that means agriculture and landscaping are still the main utilization routes for sewage sludge. And at the moment, as we heard from Josephine, we are kind of forming the new way of Nordic sludge treatment, and many think that we are going to join the incineration belt here, but that is not the only way, and I think it's now up to the legislators, market stakeholders, and cities and water utilities also to decide which way we will go. And it is critical that we take into consideration sustainability factors, because when the investments are made, we are practically tied to the technology for several decades. And firstly, I'll talk about phosphorus recycling and pollutants removal, especially micropollutants. And this data is from, or this graph is from a study we made for the Finnish Water Utilities Association last year. It is good to know that phosphorus recycling doesn't only depend on the technology, but also the market and authorities have to accept the product that we are generating with the technology. Then on the other hand, the pollutants removal, that depends obviously on the technology, but also the legislation may set some limits on the micropollutants also. We studied these seven technologies, and I will briefly comment on each of them. So firstly, thermal drying, that is, there the challenge is that we are not really getting rid of the pollutants that much. So we are basically improving the mechanical properties of sludge. Secondly, we have the hydrothermal carbonization, HTC, which is mainly used as a pretreatment for incineration. And in that case, we still end up with ash, and that there we would need a separate phosphorus recycling or recovery step, similarly as in the mono incineration. If we aim to go or direct fertilizer use, there we should make sure that we are actually getting rid of the pollutants in the process. That's not clear at the moment. After that, I have torrefaction and pyrolysis. I will talk mostly about pyrolysis because it seems to be more potential. They are very similar technologies, but pyrolysis has higher temperature. The question here is whether the pyrolysis has high enough temperature for removing the pollutants efficiently. And there is need for more information and more research on that. Then we have the gasification, where we aim for energy production and we end up with ash, quite similar to incineration ash.
And there, the question really is that what is the actual benefit versus incineration if we go for gasification? This is not very widely applied at the moment, and mono incineration seemingly is the dominating compared to gasification. And then the mono incineration, which seems to be the state of the art for some at the moment, but there we still need to deal with the problem with phosphorus recycling. So the ash we cannot use directly, basically due to the high heavy metal concentrations, and we should have a specific phosphorus recovery step. And that seems to be not economical, at least at this point of time. For coal incineration, the phosphorus recycling depends totally, completely on what kind of coal incineration we are talking about. And basically, phosphorus recycling would be possible only if we have high quality ash after a coal incineration with, for instance, biomasses. And this also depends on the legislation. Okay, then in the same project, we also studied carbon footprint of these technologies. And also we had anaerobic digestion and composting as kind of a comparison. And these calculations are done in a general level, without having a specific plant. So a plant-specific carbon footprint may be different from these ones. But as a general overview on the results, energy is one of the main contributors. We have to, for the most part, we have to dry the sludge, and that takes some energy. Also wastes and wastewaters may become a significant source of emissions, especially when we have a significant nitrogen load in the reject waters. Also the chemicals, if we have extensive, for instance, flue gas treatment, will become a major part in the carbon footprint. On the other hand, there is benefits that we can gain if we can utilize the energy and or the nutrients in the sludge, especially if we can replace fossil fuels, such as in the case of cement kiln. And this one can be can kind of pay back the carbon footprint of the process itself. Okay, and at the moment we are doing a comparison, a more specific comparison for Z-Green on this HTC process combined with incineration, and then and mono incineration. And we will get results from that comparison. It will be very interesting. And then I have three cases from Finland. Firstly, the HSY pyrolysis pilot plant in Espoo. This is under construction at the moment, and it's planned to start up in early 2021. The aim of this plant is to produce safe char material for using in composting or as a fertilizer or maybe in some other uses. And this project will definitely give valuable information about the feasibility of pyrolysis in large scale. I've been personally involved in this project since 2017, and AFRI has also done other design tasks in this project. Secondly, I have the thermal drying and coal incineration in Kuusamo. So AFRI has done the detailed design of the wastewater treatment plant, which is actually now under construction. And we have also designed
as pre-design we have made for the thermal drying. And once the wastewater treatment plant is ready, if it's decided to implement, the thermally dried sludge would be burned in an existing power plant with wood. And the ashes are planned to be turned into granulated fertilizers. And the granulation system is actually already installed at the power plant. There, it is also, of course, important to note the need for improved flue gas treatment at the power plant for to meet the waste incineration requirements. Lastly, I have the Paku incineration plant in Rovaniemi, Lapland. This is a Finnish technology, and what is interesting about it is it is scale mono incineration. The scale is about 100,000 PE. And here again, the aim is to produce granulated fertilizer for forest use. For these products, national approval is yet needed. However, the technology developer is very positive in this product and its ability to use as a fertilizer. Currently, there are test runs ongoing, and AFRI has acted as construction management consultant in the project. It was a very brief wrap-up of a large topic. I encourage everyone to ask any questions if you have, and to contact us, myself and my colleagues in Sweden, if you have any questions related to this topic. Thank you.